triangeln ska det vara där. Triangeln är DE parallell med sidan BC. Beräkna längden av sträckan X. Den ska vi titta. Så först, vi har den mindre. De är parallella, så vi har två. Den mindre. Jag gör med röd, den här. Så ritar jag där. Det var inte så bra. Så säger jag då. Och sidan på den är 7,5x. Och sen x är därmed 2. Och den större är ju den här gröna. Den. Så ritar vi det också. Så gör vi. Och hela den är ju 5. Enligt figuren då. Och sen om vi adderar 7,5 minus x. Adderar med x. Det är bara 7,5. Totalt då. Då så. Alltså minus x här. Okej. Så jag skriver den här i parentes. Därför att de hör ihop. Den här är parentes. De hör ihop. Då så. Då har vi x adderar med 2. Vi skulle leta efter den här. X där. X adderar med 2. Jag sätter i parentes direkt. Genom 5. Är lika med 7,5. Sätter jag med x i parentes. Genom 7,5. Så om vi multiplicerar båda led med 7,5 och 5, där är vår, vad heter det, MGN. Så att den här blir 1 och de här blir 1 också. Och sen multiplicerar vi 7,5 till båda led. Jag börjar här uppe. 7,5x är därmed, är båda term, inte båda led, 15. Och sen där är 5 till båda term där också. Så har vi 75 gånger 5. Det är ju 5. 35. 37,5. Så tar jag med 5x. Då är det ju båda led med 5x. Och sen så tar jag båda led med 15. Så den här är 0, den där är 0. Så har vi 12,5x är lika med. Det är också 12,5. Nej. 22,5. Dividera med 12,5. Dividera med 12,5. Då har vi x är lika med. Jag ska använda min räknare. 22,5 dividera med 12,5. Det är ju 1,8 centimeter.